Mina damer och herrar, ni må nog sätta er här, för jag har stora nyheter. Jag hittade det här berget. Wanna see me fall? Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white three on my body. I'm an icon and my girl about a ten. Okej, det var inte det jag skulle visa, utan det var att Racke, a.k.a. Rasmus, la ut det här idag. Jag trodde inte det här skulle hända på länge. Jag ska ändra micken så att den ligger bra. Jag trodde inte att det här skulle hända på väldigt länge, så jag säger. Jag får tillbaka min energi. Send me a message first, yeah? I live in Smavik, Birmingham, if you want the fucking ball. Det hände att jag kommer tillbaka i ungefär juni nästa år. Men nu så här, jag är tillbaka 5 oktober. 2 veckor. Och om du märker att ljudet är helt... så är det för att jag testar nya inställningar. Men jag testar och ser om inställningarna funkar. Då är det för dåligt bäddat. Men det är så här. Den här micken. Har du inte den rätt, då kommer det låta... Det tycker jag... Men planeringen kommer vara att jag kommer släppa den här videon den... vilket datum är det? 15 oktober... 20.00 kommer det bli. Första avsnittet kommer vara en timmes avsnitt. Antingen Who's Your Daddy med Vida Andreas, en timmes avsnitt. Minecraft, en timmes avsnitt. Valorant, en timmes avsnitt. Eller GTA 5, en timmes avsnitt. Hallå, jag tror att GTA ska inte vara med? Lätt. Okej, vi skulle samarbeta. Jag tror inte att okay, hej då då. Kommer. Men nu sagt. Hur händer det där? Idag är det Sverige mot Grekland. Jag tror jag kommer vinna, jag är inte säker, men nu kör vi. Okej, jag tror vi kommer vinna, jag tror vi kommer vinna. I don't think so, pal. On the ball, George. Ja, sjukt, det är inte vi. Mission failed. We'll get them next time. Det var väl ingenting. Hur var det där någonting? What I do? Just go to the office! What I do? Just go! I don't think so, pal. Yakumakis. And pull back. Me. And pull back. Me. What I do? The conditions look pretty good for the counter attack. Nej, åh, du skämtar med mig, det är ett skämt. Men vad är det du med? Hammond! You f***! Så Grekland är ju fett irriterande. Oh. Let's go! Yes! Ey, det där är straff. Det där måste vara straff. Kom igen, kom igen, kom igen. Det där måste vara straff. What I do? Kom igen. Jag är så dålig på att sikta.
kniv. Du skulle pussa i sak. Vad är det här för spel? Sådär ja. Sådär ja, nu snackar vi. Nu snackar vi. Enkelt. Enkelt. Easy. Let's go. Här är systemen av mitt lag som har 2,5 stjärnor. Jag kommer förlora första matchen direkt. No doubt the manager will have one eye on the transfer market, looking to improve the depth of the squad. Oh, look at this, Stewart, an opportunity. Oh, man. Get in. Hammer! Well, it could be on for him here. What? And a goal! Calls for celebrations again! Damn, son, where'd you find this? Let's go! Yes! Let's go! Äntligen! I'd like to take this chance to apologize to absolutely nobody! Where'd you find this? Блять, хорошо, что это сундуки вот эти остались наверху, заебись вообще, блять. Да ты чё?